Möts av beskedet att Björn Hellqvist återigen är sjukskriven. Björn kämpar med sin Parkinson och det är såklart tufft, tufft, tufft. Vi tänker på Björn och hoppas att han får ordning på det där så gott som det går och väntar på att han är tillbaka bakom bänken i Leksand. Jättetråkigt, jättesekt såklart. Jag förstår att det där är hur jobbigt som helst. Under tiden, min gissning är ju såklart att Charles Challe Berglund blir huvudtränare och Challe Karlberg, den andra Challe, med två Challe i båset där blir assisterande och kanske förstärks med någon annan också. Men våra tankar går ju såklart till Björn och hoppas att det går så bra som det uttaget går när man kämpar med en tuff sjukdom som Björn gör.